barn har rätt till trygghet. Att gå i skolan, att ha en god hälsa och att växa upp i en trygg och säker miljö. Den internationella barnrättsorganisationen Plan arbetar för att barns rättigheter ska respekteras. Plan Sverige har idag närmare 75 000 faddrar. Drygt 13 miljoner barn och deras familjer deltar i Plans projekt i Afrika, Asien och Latinamerika. Plan arbetar med att stärka barns och vuxnas möjligheter att själva förbättra sin närmiljö och livssituation. Med stöd från Plan kan barnen och vuxna i deras närhet påverka beslutsfattare där de bor. Och det är först då som en långsiktig utveckling kan ske. Det handlar inte bara om att arbeta för barn utan också tillsammans med barn. Om vi vuxna vågar lyssna till barnen så kommer vi tillsammans att komma långt i kampen för barns rättigheter.